ADN ju är det ju bra. Du vet på hösten då nekar de. Det är ju årig det här va. Tack så. Så att nu är det den bästa tiden för dem. Nu har de lekat av och sen. Så nu är vårvintern här, det är ju jättebra. Jo. För 20-30 år sedan då kom man ut här och fiska. Då fick man även när man satt här på land så fick man ju torsk va, i nätet. Ja. Men det blir det sällan nu. Här finns det lite av med han och det har gått i arv lite där va.